Det roliga var att man kom till jobbet och andra också, folk gick förbi. Ja. Så ser man sitt eget huvud. Ja. Så, man är lik, man ser ju det rätt snabbt att det är, ja, man ser sig själv. Och sen blir du bara jättelikt. Ja. Det var jävligt roligt. Då valde jag att fotografera Christer runt omkring. När han gapar, ser ut död sådär. Ja. Och så hade jag tagit mått på dig. Avståndet mellan ögonen, näsan, mun, allting, rundmått, öronen, allt sånt där. Och så skulpterade jag upp Christer Schube i lera. Och sen den där leran gjuter man av med gips, tvådelad gipsform. Tar man bort leran och så har man gipsnegativen som man kallar det. Och i dem sätter man ihop dem och så gjuter man med silikon. Så sminkar du allt upp? Ja, sen sminkar man i det här röda, det här flammiga som man har i ansiktet, blodkärl och ja, allt för att få det mer av. Precis som du skulle sminka mig. Ja. Men det är så det går till att jobba med silikon. Sen finns det ju massor med olika andra sätt som man, som i den här jättestora könsorganet. Manliga könsorganet. Där gör man ju på samma sätt att man skulpterar upp. Men sen för att få en liksom lite... Om man bara blandar det här A- och B-silikonet, då blir det rätt så hårt silikonet. Eller, ja. Stumt. Så då blandar man in en till komponent i det där som är en mjukgörare. För att få bildreferenser till det här könsorganet då, så var jag tvungen att ha googla lite bilder. Så att då gick jag ner till Kalle Wallin och sa att jag behöver porrsurfa på arbetstid. Och då såg han ut som ett frågetecken, men sen när jag förklarat varför så sa jag, ja, vad bra att du säger till sådär, då ska jag kontakta rätt person på kommunen så att vi skriver, så att det vart skrivet ett dokument om det. Och det här då med julsagan? Ja, då ville ju regissören att Christer skulle vara helt sönderbränd i ansikte, händer, kläderna skulle vara sönderbrända, hela kroppen skulle vara sönderbränd, ja, skulle ha järnkrokar instuckna i ryggen med kedjor. Man hänger så att han skulle, när man skulle dra ut kedjorna så skulle de här järn dra ut skinnet i ryggen. Och ja, det var väldigt det mycket sådär. Ja, fy fan. Så att det var väldigt mycket, hur ska vi lösa det här? Så att det var en trikådräkt med dragkedja. Eller hur, va? Ja, alltså du gjorde ju silikon precis som skrinnar har. Ja, skrinnardräkt. Men alltså grejen var att det var så varmt. Ja. Så vi hade ju en air condition, så jag satt vid ett stort element som sprutade fuktig luft. Och de andra, det var barnstatister med mig, de satt och kände på mig och tyckte det var märkligt. För det var ju det kallt för de andra. För mig var det, och det var nyår, vi spelade med jul och nyår, ja, i december. Och jag satt ju där och koka, så jag fick ju liksom vätska och var helt orörlig. Ja. Jag satt ju bara och stirrade i en vägg och men, pratade lite. Otrolig hjälteinsats. Ja, det var jävligt kul. Det var ju makalöst, aldrig varit med någon liknande. Nej.